Okej, kära tittare, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av 925 Motor. Idag är det lite speciellt, vi ska inte åka fyra hjul, vi ska åka två hjul. Jag har sagt att jag ska åka med Filip Backlund, men jag har också lämnat det till er i publiken på Instagram att få rösta. Ska jag åka med Filip Backlund på en racehoj här på Gelleråsen? För jag har aldrig åkt hoj någonsin. Så att bara en sån sak att åka med ett proffs på en sån här bana, det kan gå väldigt, väldigt fort och jag blir lite halvt orolig. Men vi får se vad ni har röstat. Följer oss inte på Instagram, gör det. Prenumererar du inte redan, tryck på prenumerera-knappen eller ring klockan om du redan prenumererar. Men nu tar vi och sätter igång. Dagens avsnitt ska också handla om en kille som heter Maximus. En 13-årig grabb som är en framtida talang inom den här sporten. Hej, mitt namn är Maximus Wikensköld. Jag är 13 år gammal. Jag kör road racing och tävlar för Yamaha Team Scandinavian. Maximus, om du kommer fram här, ska jag presentera grabben. Hur mår du? Det är bra? Nice. Det här är Maximus, 13 bast. Du kör på en... R3, Yamaha R3. Han kör en Yamaha R3. Och vad är din tid på den här banan? 1.14.69. Det är ungefär den tiden jag har på fyra hjul. Så jag ska utmana honom och försvara de fyra hjulen med allt jag kan. Ni får ursäkta att jag har glasögon på mig, det är soligt ute. Men, och du ska försvara två hjul. Ja. Får vi se hur det går, det blir spännande. Häng med. Lycka till. Vänner, har vi kandidat nummer två här, Filip. Hur är läget? Tja Silver, det är bra. Ja, härligt. Helt klart. Vi är här, vi är på Gelleråsen Arena. Ja. Solen skiner. 24 grader i luften. Helt optimalt. Helt fantastiskt. Jag är lite smått nervös över dagens, det som står på agendan. Jag förstår det. Ja, det är bland annat att åka med bakom honom. Och varenda människa som har hört att jag ska göra det har bara garvat och typ tyckt synd om mig, så att... Jag hoppas verkligen att du att det inte är så. Men samtidigt så är det väl bra att jag föreställer mig det värsta. Mitt namn är Filip Backlund. Tidigare professionell roadracingförare och driver sedan 12 år tillbaka Track Days by Filip Backlund. De har övertygat mig nu till att åka med ett varv med Filip Backlund. Den här, hela den här vägen nästan mer än vad jag gör. Det är första gången jag håller ett skinnställ. Jag har aldrig åkt en motorcykel eller kört för den delen. Och jag vet inte om jag är rätt. Och jag vill inte att någon här guidar mig, utan det ska... Det här är så här first impression. De stänger banan snart. No pressure. Är det jag som gör fel eller? Nej, jag får inte in en fot ens en gång. Inte så. Okej, okay. Ja. Där. Så. Där, ja. Så. Det är inte lätt. För er som kör motorcykel så är det lätt för någon som bara har kört på fyra hjul. Det är svårt. Så. Hur ska det här gå? Ja, det här går. Det är helt tajt. Det här sitter som ett smäck. Det är ju hur bra som helst. Så här känns det, Silver. Vill ni veta hur det känns så kan man inte andas. Du pratar om Rossi och grabbarna liksom. Hur tror de har det? Valentino Rossi. Okej. Och nu blir det extra intressant att försöka sätta på sig skorna med det här stället på. Ingen rätt match.
Man, ja. För man då kan göra att jag gjorde det med dig, att man tar doserna först innan man drar igen. Jag fokuserar på att få andas just nu. Jag är anfådd. Det är ingen skämt. Och så är jag lite skakig också, för jag är nervös över att jag ska åka. Varför gick jag med på det? För du har en... Du tycker om dina följare, du bjuder dem. De har röstat. Ja, jag vet. Men grejerna sitter faktiskt... Ja, oh, snällt, tack. Ja, så vi kan åka någon. Ja, lite så. Så. Man känner sig lite som Terminator. Och så är det hjälmen också. Yes. Sen är full mundering. Jag bara tränar på att hålla om. Där är det. Ska se vad det är. Nu förstår jag varför alla går så. Som kör motorcykel. Man kan inte gå på en annan sätt. Monsieur. Ja, tack så mycket. Sen det här går. Och så säger de kör motorcykel. Det är enklare att bapa in i bilen. Ja. Men vi ska inte glömma att vi kommer också försvara de fyra hjulen mot Maximus. Och han ska försvara motorcykeln. Men först ska jag åka här. Jag är trött bara av att gå på mig. Oh. Då är 1.05 så han är inne igen nu. Är det sant? Ja. Han får gärna lägga på en minut. Hör, det är sant alltså. Jag orkar knappt stå i den här. Då ska jag sitta bakom honom. Ja, just det. Nu tänkte jag bara, innan vi åker ut, ska jag bara förklara hur jag fungerar. Jag är en kille som älskar att vara pilot och styra mitt eget öde. Dock vet jag att jag sitter med en av världens bästa. Jag litar på det fullständigt, men jag är också skiträdd. Jag är riktigt nervös. Han bara garvar. Jag är skitnervös alltså. Men om jag gör så här på dig, så betyder det att lugna ner sig bara en notch. För att jag måste vänja mig vid hur jag håller i dig. Jag vet att vid inbromsning så ska jag hålla i tanken, va? Tänk på det. När vi accelererar, då håller du runt. När jag slår gas, det är innan jag går på broms, då håller du i tanken. Det vi sitter på just nu och det Silver kommer åka med på, det är Yamaha R1 2021 års modell. Den har lite drygt 195 bakljushästar. I race trim 0-100 på strax över 2 sekunder. Stilla stående start. Det här är alltså nästan 1 megawatt, för vad väger den här? Just den vi sitter på skulle jag säga runt 180-190 kilo. Ja, det är 1 megawatt. Det är alltså en hästkraft per kilo. Det är ganska brutalt. Kör. Är du redo? Nej, jag vet inte hur jag ska komma upp. Så redo är jag. Du sätter foten där. Ja. Och sen håller jag i din rygg, eller? Ja. Det kör sig. Silver. Yes. Silver. Där. Så. Ner med visiret. Och här, så. Tanken. Ja, yes. Tanken. Där, va? Ja. Helt rätt. Visiret sen också. Vi åker ut efter det då. Det här var det största jag varit med om. Han kom på rakan. Tror inte att framhjulet lyfter. Jag känner hur framhjulet lyfter. Men det var faktiskt jag som jag gav honom det här tecknet. Tryck på, för jag ville verkligen känna en riktig acceleration. Hur mycket tryckte du där när jag tryckte när jag sa till dig? Hur många procent? Vad sa du? Du har allt på sig. Det är sant? Ja. Nu vet jag hur det känns. Supertack Filip. Nu vill jag kunna andas, så jag ska gå ur de här. Och så ska jag möta Maximus på banan. Då kör vi. Hur känns det? Jag är jävligt nervös. Är det så? Ja. Mm.
Tänk på en sak, jag vet att du är riktigt vinnarskalle. Mm. Glöm inte att vi gör det här för att det är kul. Mm. Så se till att du har kul. Och kör så du ryker. Okej, okay. Ja. Samma. Tack. Lycka till. Tack. Nu kör vi. Jag vill också ha en tid att gå efter, men ja. Men eftersom du har kört här idag, ja, så vet du på ett ungefär hur snabb du är. Ja. Det var ett år sedan jag körde här och ett år sedan jag körde den här bilen. Så att därav så får du sätta referensvärdet. Du får sätta ribban. Okej. Det är två tävlingsmänniskor. Då blir det så. Vi skulle göra det här för skojs skull, men det blir väldigt snabbt blodigt allvar. Ett utvarv, ett snabbt varv och ett invarv. Ja, stämmer. Men han skulle faktiskt få två varv. Ja. Två, du kör alltså ett varv. Ja. Sen kör du ett till. Och på tredje varvet så sätter du den. Ja. Och fjärde kommer du in. Lycka till. Det jag fick reda på i efterhand var att Maximus hade väl använda däck. Det vill säga att däck han har tränat med i 4 dagar. Med andra ord hade han förtjänat en helt ny uppsättning däck innan våran tävling. Men han kör med de förutsättningar som ges. Filip, vad landade tiden på? 1.15.9. 1.15.9. Är du nöjd? Nej. Ja. Jag är glad att du fick det. För det ger mig en chans att faktiskt kanske åstadkomma någonting. Så jag ska sikta på att göra mitt absolut bästa. Men jag tycker du ska ha nöjd med tiden. Det är fruktansvärt snabbt. Jag önskar mig lycka till. Och jag känner absolut ingen pressure. För titta runt om mig hur många som faktiskt tittar på. Han är 13 och det är, jag måste ta han. Det är bara så. Ses. Jag kommer snart. Jag vill inte att ni tror att jag kommer vara snäll mot Maximus. Jag kommer ta i för att få fram. Jag ska ha 2 uppvärmningsvarv för att värma upp däcken. Sitter Michelin Cup 4 på den här. Så de kräver att man värmer upp dem så att de kan hamna i arbetstemperatur. Och på tredje varvet sätter jag den på fjärde kommer jag in. Så att nu kör vi. Mina vänner, som jag berättade för kameran där inne också, egentligen är det nu som jag ska sätta mitt varv. Nu har jag arbetstemperatur på däcken. Jag vet ju för att jag har tävlat med de här däcken förut. Så att, men vi har båda samma förutsättningar, så att jag skyller inte på någonting. Må bäste man vinna. Berätta gärna, hur gick det för mig? Jag är inte nöjd med mitt varv, så att du vet. Det är ingenting jag är stolt över. Sanningens ögonblick. Maximus, ja. 1.15.9, det är flygande varv. Silver, 1.14.7. Va? Det är sant! Maximus, tungt jobbat, mycket bra jobb. Vad roligt. Ja, då har vi återigen försvarat de 4 hjulen. Filip Backlund var den som faktiskt gjorde den här dagen möjlig. Tillsammans med Michelin. Så supertack till dig Filip, verkligen. Tack Silver, kul att ha dig här. Tack för att du fick åka med där bak. Maximus, jag är superimponerad på din prestation. Och du är en superhärlig kille och jag hoppas verkligen på att se din framgång i framtiden. Ja, och jag kommer definitivt komma på ett av dina race. Vi ska faktiskt följa upp det här, så det måste vi göra 110%. Vi ska få se hur den här grabben kommer lyckas. Nästa Valentino Rossi eller nästa Filip Backman. Nu kör Filip. Så är fel igen, va? Det är lugnt. Vi kör så, Silver. Det blir en bra avsnitt. Sorry. Tack och hej.
lite utav en förebild, fast på två hjul än fyra hjul är du faktiskt. Att du lyckas hålla i så mycket samtidigt som du har kört professionellt så länge och skapat ett namn för det, det är väldigt grymt. Och jag var faktiskt förvånad när jag kom in, för jag visste inte att det var Philip Backlund Track Days. Jag trodde bara att jag skulle få träffa dig och få liksom köra lite utmaningar eller sånt. Jag hade ingen aning om att det egentligen var så här stort. Så att jag är jätteimponerad och det ska bli kul. Jag ska fortfarande överväga om jag åker med dig eller inte. Silver, utmaningen är redo. Okej, okay. Vi ses där ute sen. Tja!